Jeg skal spille en solo basskonsert nu i Klæmintsgjógv, som ja, her på Vestersøen. Med hestøyene. Og jeg nok spenter på det. Jeg har prøvd det her før. Jeg spiller inn i en grotto, altså en grottokonsert. Men jeg hørte opptøkere innenfra. För 14 år sedan, en plata som heter Klæmint i Kristian Lack. Det var förra veckan vi tog mig. Det var helt fantastiskt. Det var som det höjde att vi flöd. Så jag var så häppen att åker inte vi är på som skulle jag spalt i dag och Christian spurte så om jag ville spela i stedet för. Jag tackar er bara vi. Så nu är vi så vi ut här och det är spännande. Väcker är out till bästa. Hur har slagit det käggor? Tjockt i mjörska, men det här bilar hon ja, ja. Spännande. Thank you.
Ordentliga nøtt til þér að það stæði spalt þér, sem maður ég sé að allt fantast. Thank you.